Kul att se dig. Är du laddad? Här ser ni honom. En av de bästa. När du född 01 eller? Men hur tänker du nu med din hook då, Malte? Knäcker du tidigt eller liksom... Jag brukar knäcka ganska tidigt. Sen så vill jag ha... Jag måste känna in hur jag brukar. Ska du dra på din linda nu då? Ja, det kan jag. Vi ser hur det går då, hörde jag det? Jag brukar inte linda mina klubb faktiskt. Filip värmer sitt blad för att nu är det ju en av de mest intressanta detaljerna om ni frågar mig. Han ska visa sin hook. Kaspers film har 280 000 visningar så är du kände inte nervös här nu? Nej, det gör jag inte heller. Oh shit, det blir inte bra. Han vill gärna ha hjälp med kapningen låter det som. Så att nu står de och dividerar vem som ska kapa. Kom sen, kollar vi vem det blir. Bladen då, hur sätter du på dem? Jag brukar bara trycka i. Det är inget problem. Nej. Jag tror du är lite nära nu, eller?